För att få grupper att tända till och individer att växa genom att inse det här att det gemensamma är större än en själv. Att få se i ett möte, när den här effekten kommer och känslan dyker upp att det vi har skapat här är ju riktigt jäkla bra. Eller Man har löst det där superkomplexa problemet som man inte hade en aning om hur man skulle göra. innan man klev in i mötet. Den är helt magisk. Det är dags att välkomna Charlotte Sundåker, TFVD på Hyper Island. Välkomna hit. Jag ska få lite hjälp att byta till min slideshow. Under tiden så kan jag berätta att vi kommer idag både snacka och utforska lite kring kreativitet och vad som släpper lös kreativiteten. Vi kommer också bli eh, ganska konkreta kring hur man kan designa eh, processer, workshops och handleda dem, eller facilitera, som jag kommer välja eh, som ord för det. Eh, och så att vi kommer, Det här kommer vara en, en väldigt så här, konkret och, och matnyttig eh, session, förhoppningsvis. Så Innan vi sätter igång med verkligen programmet så, så tänker jag så här nu har ni redan fått upp ganska hög energi och ätit frukost Sånt där. Men vi brukar börja alla sessions med att checka in. Så De personer som står runt omkring er vid bordet eller i soffan gå ihop med dem och fråga varandra. Vem är du och varför har du kommit hit idag? Så ta några minuter till det först. Jag fick uppdraget att komma hit och prata om strategisk kreativitet konsten att facilitera en workshop. Och då tänker jag så att det, det som är syftet med med idag under den rubriken det måste vara att först titta på hur, hur kan vi kan släppa lösen en kreativ potential. Eh, och Sen vill jag ju väldigt gärna, till skillnad från många sessions som jag gör, som är kanske mer okej okay, det här sker i samhället, det här är digitala trender, digitala verktyg så är den här väldigt konkret. Så här där kan man faktiskt mer specifikt designa en process och handleda en process. Så att jag hoppas att ni kommer kunna få med er konkreta mentala modeller och tips. Så Det är min förhoppning och mitt mål. Våra studenter ses ofta som otroligt kreativa. Men de är liksom inte rekryterade för att de är kreativa genier. Och det här är ju en bild av kreativitet som, som vi ofta direkt tänker att ja men det här är, det är ju otroligt kreativa eh, individer. Eh, det är ofta manliga genier när vi tänker tillbaka på alla, eh, alla stora genier. Det är män och de är stora enskilda genier. Men så är det förstås inte. Eh, vi rekryterar studenter efter eh, potential och inställning till hur mycket man vill och lära sig. Eh, och Kreativitet ser ut så här också. Att, ja, det kanske är 7,5 tur om jag kommer på en super -mega bra idé. Du kanske får en bara gudomlig inspiration till dig. Ja, där satt den perfekta idén. Eller några andra små möjligheter att komma på den perfekta idén. Men, på Hyper Island så jobbar vi otroligt strukturerat med att generera idéer, och koncept, affärsutveckling och vara kreativa i strukturerade processer. Så det kräver ansträngning, helt enkelt. Och det här är ju ingången till vad det är vi ska fokusera på nu. Vi är, vi är liksom inte bara studenter, utan också hyperenligt stort kända för, för kreativitet men våra kunder kommer till oss för att de har problem eller vill lösa komplexa problem och tar hjälp av, av de här processerna och modellerna för att göra det. Så Varför är det så viktigt att, att, att satsa på det här? Jo, men det är för att vi är tränade i att jobba i de här linjära processerna som löser våra problem. Men det här är ett industriellt sätt att tänka på. Alltså vi får en uppgift, vi gör en plan och sen utför vi den. För att jobba i projektteam som involverar komplexa problem där kreativa lösningar behövs så är linjära processer inte tillräckligt. Så eh, om vi har en tydlig utmaning eh, och vi brukade kunna ha ett, ett ganska tydligt mål alltså vi skjuter på ett fast mål. Eh, det var till exempel jag är utbildad i genom hela min skolgång inklusive fem år på universitetet. Det är att här har du en utmaning, det här är lösningen. Men så ser ju inte vår verklighet ut, eller hur? Så, det vi behöver göra är ju att förbereda oss på att kunna skjuta på ett rörligt mål. Och I den här icke-linjära, iterativa processen så krävs det otroligt mycket kreativitet. Så processdesign och facilitering är... idag är det kärnkompetens på i stort sett varje arbetsplats. Ni jobbar dagligen, skulle jag våga påstå med både processdesign, och med handledning och med kreativitet eftersom ni löser problem som inte är förutsägbara. Eh, och den här kompetensen är en möjliggörare för eh, att kunna jobba med kreativitet och bli innovativa. Och i förlängningen alltså kunna jobba med transformationsuppdrag eh, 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 och, eh, och innovera våra affärer. Så jag skulle säga att det här kan vara... Att ha processdesign och facilitering kan vara kanske extra relevant för, för kommunikatörer som ofta är spindeln i nätet som ofta är den som driver, driver många processer eh, internt. Så vilka attityder och beteenden är det då som släpper lös kreativitet eh, och den kreativa potentialen? Ja. Det här är några eh, beteenden som vi jobbar med eh, med våra våra studenter och med våra kunder. Eh, och det, det handlar om liksom att vara så otroligt nyfiken eh, och vara det där super framåtlutade, eh, och våga hela hela tiden fråga varför, varför, varför. Eh, och också våga testa på. Så Våga testa och riskera eh, och misslyckas. Och Det här är ju lättare sagt än gjort. Det här har ni ju hört. Liksom. Så, ah, visst, vågar testa misslyckas. Det är skitsvårt. Men eh, alltså jag brukar tänka på learning, learning by doing som är liksom en, en grund i vad vi gör. Eh, brukar jag tänka istället doing by learning. Så att ha, ha fokus på att göra genom att lära. Att man hela tiden har det lärande, lärande inställningen för att kunna skapa, så tänker man inte att så här, ah, jag måste skapa någonting som ska bli perfekt och skitbra utan jag ska, jag ska skapa någonting för att lära mig och sen ska jag lära mig igen och sen ska jag lära mig jag igen. Så jag satsar aldrig på perfektion utan alltid på att, att utveckla eller bli bättre, både mig själv, andra och, och projekt. Bygga på andras idéer. Vi kommer att vi kommer testa på det lite senare. Men det är också en förutsättning för kreativitet. Att satsa på kvantitet före kvalitet. Oftast är inte den första idén den bästa idén. Det var inte så när jag och Malin pratade veckan och det brukar inte vara så. Eh, Ofta så behöver vi marinera bygga vidare på den. och Det kan vi göra tillsammans eller, eller själva. Eh, att verkligen lyssna. Vad är det den här kunden vill ha eller behöver? Vad är det min kollega egentligen säger? Verkligen lyssna på riktigt och skapa eh, berättelser, så skapa historier om eh, vad Eh, eh, vad är det vi har för utmaning? Vad är det vi behöver göra för att lösa det? Vad kommer resultatet leda till? Vi ska göra en liten, eh, en liten workshop. Så va, vi, vi behöver inte gå all crazy like this guy eh, men eh, vi ska eh, leka lite. Eh, och då så skulle jag vilja att eh, ni går in först och gå ihop två och två. Ta gärna någon som ni inte känner. Så Bestäm nu med din partner. Vem är A och vem är B? Bjuda, nu ska A bjuda in B till en jätterolig helg på A's Landställe. Land. Favoritställe, förlåt. Favoritställe, såklart. A kommer fortsätta ge förslag på vad A och B skulle kunna göra. Och B kommer hela tiden hitta sätt att säga nej, men jag kan inte riktigt det här och det här Förra. Okej, okay. eh, vi ska fortsätta. Samma igen, men den här gången så säger B ja och och bygger vidare på vad A har föreslagit. Så samma roller, fortsätt ni slutade eh, och B istället säger ja och... Så ska man kunna göra. Okej, ta några minuter till det. Vad är det då för, för beteenden och attityder som gjorde att vi släppte lös en enorm kreativ potential? här? Så Jag tänker att den här övningen, som heter Yes and... Att den är ganska mycket faktiskt kan sys igenom på, på alla de här punkterna. Dels att, att vi har A här, som är extremt envis och bara vill fortsätta eh, komma med idéer. Eh, vi har eh, såklart gått utanför ramarna för vad, vad vi vanligtvis gör och, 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 och vad vi har för beteenden, eh, så att vi vågar tänka, tänka nytt. Och Det här kan ju vara helgplaner som kan gå helt åt skogen såklart. eftersom ni är där ute eh, och testar nytt. Eh, att, eh, genom att säga yes and, att man bygger på eh, varandras idéer att genom att först öppna upp med massor av idéer och sen bestämma sig för en idé och jobba vidare på vad, vad handlar den här idén handlar om egentligen. Hur skulle den lite mer specifikt kunna se ut? Och att faktiskt lyssna på Varandra. Vad är den här personen eh, A egentligen föreslår? Är det här någonting för mig och vad ser jag för fler möjligheter med den? Eh, och Tillsammans så har ni nu skapat en story om vad det är ni ska göra eh, tillsammans i helgen. Det här är en, eh, en metod. Känner ni till eh, eh, divergent och convergent thinking? Nej. Det är eh, att... Det vi gjorde först då var att vi öppnade upp processen. Det här är första, ett första steg. Att öppna upp för massor av idéer, kvantitet av idéer skapar supermånga möjligheter. Det här gör vi alltså utan kritiskt tänkande på de här idéerna. Vi tänker inte på att bedöma dem. Och så så här, off, Är det här en bra eller dålig idé? Det hinner vi inte, utan vi bara skapar nytt. Och det här visar ju det här visar forskning, att vi är faktiskt inte särskilt bra på att tänka både kvantitet och kvalitet på samma gång. Det gör att om jag får snabbt en idé så går jag in och reviewar den. Jag tänker att oh, det där kommer inte gå, eller jag har ingen att göra det där med eller, jag är inte så bra på det. Där. Eller, antingen reviewar sig själv eller eh, går in och, och, och bedömer sannolikheten att kunna genomföra det och då funkar helt enkelt inte kreativt tänkande. Men om man delar upp processen så här, öppnar upp den först och sen i nästa steg säger okej okay, nu tittar vi på att definiera den så får du separerat kvantitet och sen kvalitet av idé. Och sen kan du fortsätta. Den här modellen är en dubbel en diamant, som det kallas. Och efter att du har definierat den, så fortsätter du att utveckla den. Så Då skulle det till exempel kunna vara... Okej, okay, nu har vi definierat våra helgplaner lite mer. Vi vet att vi har den här festen och att vi kommer vara ett stort pressuppbåd. Och att vi kommer göra det här och det här. Men vilka är det egentligen som, som vi vill bjuda? Vad ska det vara för människor där? Vart ska vi vara någonstans Vad finns det för fler möjligheter? Så Utifrån den här idén så öppnar vi upp igen eh, och utvecklar idén mer. Och sen i nästa steg så tittar vi på okay, men eh, vad, hur kan vi smala av det här nu. Hur, hur egentligen ska vi genomföra det? Eh, eh, om vi behöver allt det här och vi ska bjuda alla de här eh, hur kan vi skicka ut inbjudningskorten, till exempel? Så att var, i varje steg eh, var antingen Uppöppnande eller eh, igenstängande. Och det här kan man egentligen applicera på vilken idé och konceptutvecklingsprocess som helst. Så ni, hör säkert, eh, talas om, eh, eh, ni har säkert hört talas om den här eller andra, till exempel Google Design Sprint. På, på det stora hela så är det här samma eh, teknik. Och du kan alltså fortsätta senare och, och utveckla eh, prototyp och sen eh, testa prototypen eh, och förfina den. Vi ska gå in lite närmre på... Nu har jag kommit in lite på men hur, av, så här, hur, hur kan man kan tänka eh, och göra kring eh, när man designar och handleder en sån här process. Så vi ska gå in på det lite mer och, och lite och step-by-step. Eh, men först så... Eh, tänkte jag så här, ta en eh, snabb reflektion eh, kring så här, hur ser det ut på, på, på din arbetsplats och i era team. Eh, hur jobbar ni med workshops och processer? Eh, och hur jobbar ni med processdesign och, och handledning? Eh, och dela med er av varandra eh, och annars ta en liten paus. Eh, för det ska vi ha, en liten paus. Här. Mm. Jag vet ju att jag möter många utav er, kanske alla, är kommunikatörer eh, på ett eller annat sätt och håller ju såklart i möten, i processer och i, i workshops. Eh, så att det är inte så att jag tänker så, här, wow, ingen har tänkt det här. Men lite som du var inne på också. Så här, att ha några mentala modeller med sig, eh, några riktigt strukturerade metoder och att testa någonting. Det kan ge bara Min förhoppning är att ni kan få med er eh, någon ny mental modell något nytt perspektiv och någonting som gör att... Så här, ja, men det här ska jag nu, eh, redan imorgon eller så fort jag får tillfälle, eh, gå in och börja, börja testa. Eh, och vi, vi kommer bli så konkreta att, att det handlar om så här. Okay, hur sätter vi sätter igång. Eh, och eh, först, eh, för att göra det, gå in lite på men vad är eh, processdesign och facilitering och Oavsett om ni känner igen begreppen eller inte, så, som sagt, så gör ni det här eh, redan. Eh, om man någonsin har lett ett möte så jobbar man med, med processdesign eh, och handledning. Så processdesign är planeringen, förberedelsen och hur, att man tänker igenom genomförandet av en gruppaktivitet som jobbar mot ett bestämt mål. Eh, och, eh, facilitering eller handledning, eh, som man också kan, kan kalla det handlar om att leda grupper genom processer eh, mot ett gemensamt mål på ett sätt som eh, uppmuntrar både delaktighet, ägandeskap eh, och lärande och kreativitet. Och då är alltså processdesignen är planeringen av en process och handledningen är att vara i processen och leda den, alltså vara in action. Så jag har inför att träffa er har jag spenderat eh, kanske två dagar på att planera den här processen men själva processen är bara två timmar. Och det är den, liksom, så är det inte i alla fall, eh, att det tar så mycket längre tid att planera men det är, liksom, den här processdesignen är verkligen en nyckeldel av eh, genomförandet av en process eh, och en workshop. Och en, det kan ju vara en workshop, det kan vara en, eh, ett möte. Så det kan vara någonting så enkelt som ett, som ett veckomöte, egentligen. Eh, vi ska börja med processdesign. Vi kommer gå igenom både processdesign och facilitering. Så det första man gör när man ska göra en processdesign det är att man, att man säkerställer att man har koll på vad det är syftet med den här workshopen och vad är det önskade resultatet av den? Så Har man en kund som man jobbar mot, så säkerställer man ju det först. Eh, och Är det någonting internt, eller någonting som man till och med kan sätta själv? Eh, så Antingen så involverar man andra för, för att sätta det, eller så gör man det själv. Och sen... Eh, så... Eh, hela tiden gå tillbaka till. Kommer man vilse i skapandet av en process så gå tillbaka till ja, men vad var egentligen syftet? och vad var egentligen det önskade resultatet Alltså varför gör vi det här och var ska det leda till? Och en... Workshops ska ge tillräckligt med struktur och riktning för att motivera en grupp utan att vara så fast att den begränsar idéer, och kreativitet och möjligheter. Och då, det låter ju lite galet. Då finns det en bild för, för det här. För att det här är egentligen vart man behöver vara i som designer. Man behöver vara både i okay, hur kan vi skapa strukturen och hur kan jag se till att det får tillåtas kaos i den? Till exempel i, i sporter så har man väldigt tydliga riktlinjer. Vad är tillåtet Vad är inte? Lite som du var inne på, tydliga regler och förhållningssätt och ramar för någonting. Men där inom det så vet ju vem som helst i gillar sport vet ju att där kan ju vad som helst hända. Experiment, konflikter, fantastiskt skapande och nya tankar och idéer. Så att balans, ha fokus på att kunna balansera både kaos och ordning. Och Sen så finns det ju jättemånga olika ramverk, det finns liksom inte ett sätt att designa en process. Men jag kommer gå igenom ett ramverk som vi använder mycket på Hyper Island och som jag använder i varenda process som jag skapar. Och den Grunden ser ut så här. så att Jag har ett syfte och jag har ett önskat resultat. Och i det här, nu känner jag igen lite från, från början, att med syftet och det önskade resultatet så behöver jag en tydlig öppning. Jag behöver ett tydligt utforskande och jag behöver ett tydlig stängning. Och det liknar ju också, bara för, för att jobba på flera, flera nivåer samtidigt så är, kan man ju också titta på den här utifrån den double diamond modellen där man öppnar upp någonting, verkar och sen stänger den. Och I öppningsfasen så gäller det att introducera vad handlar det här handlar om skapa snabbt ett engagemang och de här, den här strukturen och de här förhållningssätten. Eh, eh, som, som vi använder under den här processen. Och sen gå in i utforskandet eh, och då experimentera, skapa eller samarbeta eller beroende på vad. Vad är det vi egentligen vi ska göra? Vilka verktyg använder vi? Och Här kan ju lite vad som helst vara fokus på. Det kan ju handla om att vi ska skapa en strategi. Det kan handla om att vi ska göra en, en kundresearch. Det kan handla om en analys, en idéutveckling, en konceptutveckling. En prototyping av en ny app. Det kan liksom vara vilka typer av, av utforskanden som helst. Och sen avsluta varje workshop med att Ta beslut, dokumentera eh, och stänga processen tydligt. Så att man vet att nu har jag gått in i en process, nu är jag i den här processen och jag vet vad det finns för förhållningssätt eh, och jag eh, är med och stänger den. Och där också, beroende på vad, vad själva eh, processen handlar om. Så, eh, det, kan ju vara så här, det här låter ju självklart men det, det, jag tycker att det här är något av det svåraste. Eh, det är att strukturera och planera både början, och mitten och slutet. ofta Jag är tidsoptimist till exempel så att jag tycker om kaos mer än, än, än ordning och struktur. Så att Så Jag kan vara så här att jag går bara dit och så kör jag lite och så kommer det bli rätt bra. Så Då har jag kanske en början och mitten klar. Men sen gäller det att få ihop processen på slutet och har jag inte planerat den så får jag hoppas på den här gudomliga inspirationen. Eh, eller att jag, okay, jag kan luta mig tillbaka nu, för att jag har gjort det många gånger eh, och faktiskt kunna landa den. Men gör man inte det här jätteofta, så planera verkligen hela eh, processen. Eh, och Sen så finns det ju eh, då så otroligt många olika delar. Så Det här skulle kunna vara en workshop. till exempel. Eh, men det skulle också kunna vara eh, en längre session så att det kan vara så att ja, men vi börjar med att göra en... Eh, en eh, vad skulle vi kunna ha? En icebreaker. Vi börjar med att göra så här, skapa mycket energi och, och ha lite galet i rummet. Och Sen går vi in och idé eh, och konceptutvecklar Och Sen går vi in som du nämnde, går vi in och faktiskt reflekterar kring vad är det är vi har gjort för någonting. Eh, och Sen går vi in i någonting annat. Så det här kan vara... Än längre, det kan vara en hel medarbetardag. Det skulle kunna vara, som ni var inne på tidigare, en, en konferens. Det skulle kunna vara ett stort event, en jätte, jättehäftig happening med en massa olika typer av, av processer i. Ehm, så att egentligen tillämpar vi e, precis samma e, och principer på, e, på liten skala eller stor skala. Sammanfattning av processdesign är att designa med fokus på både syfte och önskat resultat. Eller mål om det är tydligt, men det är det ju väldigt ofta inte. Om du fastnar i den, gå tillbaka. tillbaka vad var det nu egentligen som vi skulle göra? Det är lätt att bli och få massa spännande idéer om, om vad man vill göra men det gäller att gå tillbaka till syftet. Skapa en flexibel struktur. Så planera för både ordning och kaos och planera för början, mitten och eh, slutet. Och sen kunna repetera det och göra det igen. Eh, då tänkte jag höra mer. vad, vad, vad tycker ni är bra facilitering? Vad kännetecknar bra handledning? Har ni någon förebild som ni kommer att tänka på? Som är så här... Wow! Den här är, det här är en grym. Ta någon, ni kan ta några liten minut och fundera på så här, vad, vad, är, vad är bra handledning. Tre mentala eh, modeller, eh, för, så, eller egentligen metaforer, för en bra eh, facilitator. Eh, och, eh, jag brukar alltså, de här tre kombineras. Man kan ha dem här med sig. Eh, och den ena, eller första är eh, att vara en eh, facilitator som en domare. Och hur är en domare? En domare är ju eh, otroligt tydlig med vad, vad har vi för, för syfte här, eh, vad har vi för spelregler och ramar. Håller reda på tiden, eh, vilket är en supercentral del. Att vara tidspessimist. Eh, här gäller det att blockera in varenda eh, liten del för att inte gå över tiden. Eh, kollar. Hur funkar det här egentligen? Får båda komma till tals? Eh, håller koll på och ser till att, att det verkligen är ett sånt inkluderande eh, i klimat? Och är neutral. Står inte också som en del av eh, processen utan står med ett ben utanför. Är inte med och skapar, utan är med och leder. Sen har vi facilitatorn som Mary Poppins. Och Mary Poppins hon är ju full av spännande överraskningar och, och hittepåknep. Ehm, Mary Poppins eh, har eh, alltid en djup väska med energizers för att eh, pigga upp ett, eh, ett eh, halvtrött team ehm, ganska bra på eftermiddagen eller efter en lång eh, session. Hon är jättebra på att eh, till exempel få igång en grupp som är lite reserverad eller nya till varandra. Eh, kan hitta sätt att, att få människor att verkligen fokusera eh, och är bra på att fånga och dokumentera. Och Sen har vi den tredje, att vara en facilitator som en aktiv lyssnare. Nu har jag varit inne på det eh, redan, flera eh, av er, att spegla Individer och människor. Bekräfta. Jag hörde det du sa där. Ta upp olika trådar och olika sammanhang och, och samtal och fånga ihop dem och kanske ta upp dem till en, till en, en metanivå. Skapa klarhet. Där det är inte säkert att alla förstår eller hör. Var, var tydlig med det och ställa förtydligande frågor så att man verkligen skapar liksom den kollektiva förståelsen av var vi befinner oss. Så alla de tre tillsammans är tre metaforer för hur en facilitator kan vara. Så nu ska jag gå in på några steg för när du är på själva golvet, alltså när vi är i det vi är i nu. Vad händer då? Eh, så det första som händer innan eh, processen eh, börjar Det är att jag har varit här och sett att lokalen fungerar. Hur ser den ut? Vad finns det för möjligheter här? Se till att, så, amen, att vi, vi kommer kunna prata med varandra. Nu har jag fått väldigt mycket hjälp av det här från DIK, för att de är också jättebra på det. Eh, så, men helt enkelt optimera lokalen för, för ditt syfte. Och det här gör detaljer superstor skillnad. Eh, jag hade först tänkt att ha, göra en annan typ av workshop men sent igår kväll så kom jag på att nej, de där borden var inte så stora så att jag tror att det där kommer bli mest rörigt med ett stort papper. Jag får, jag får strunta i den och jag får göra en annan istället. Och Det, det är liksom verkligen att optimera det för att det inte ska bli ett störigt moment utan att det ska bli ett, ett bra flow. Och Det kan vara allt ifrån liksom, att det ska finnas pennor papper och papper. Alla detaljer eh, räknas. Och Sen när du eh, är på golvet så är det superviktigt att sätta eh, en tydlig intention för dig själv. Okej, okay, vad är jag Vad är jag i? Och Varför är jag här? Och Vad vill jag skapa för, eh, för stämning här? Så börja, börja med det. De allra första minuterna är de viktigaste eh, precis som i vilken eh, presentation som helst. Och där är det också jätteviktigt att rama in. Det här är syfte eh, och mål med, med den här sessionen. Det här är förväntningarna och tiderna som vi har. Eh, och att verkligen så här, se till att alla deltagare känner sig engagerade och välkomna in i processen. En del av det som Malin gjorde. Sen, när vi sätter igång, då gäller det att vara en del eh, och verkligen va, leva kroppsliga den energin som man vill se i rummet. Så att Vill man att människor ska vara ja, liksom lite, lite, lite trötta, då ska man vara trött. <laughs> Men det oftast fungerar inte det så bra i en, en, en kreativ process. Utan försök att vara liksom, öppen och engagerad och på gott humör och har liksom en högre energi eh, så brukar det verkligen spegla av sig direkt på gruppen. Och sen eh, använda sig själv som eh, ett verktyg för att få processen att funka och vara det bästa, de bästa delarna av dig själv. Var hjälpsam, var öppen och transparent och var mänsklig. Om det dyker upp någonting då är det en riktig fälla att låtsas att man vet, om man inte vet. För det där tar en på, på sidospår som man inte vill hamna i. Så har man inte till exempel svar på en fråga eller, eller man känner att här, här måste jag vara experten, då är det en fälla. Mycket bättre att vara jättemänsklig och säga så här, du det där vet inte jag men kan vi inte försöka fundera ut ihop, eller någon annan som vet? Så verkligen använd dig själv som verktyg, men inte som expert. och Det bygger eh, ärlighet och, och trovärdighet hos, hos deltagarna. och Sen är det beteenden som en, en bra handledare har. Det handlar om att ställa öppna frågor för att stimulera fler tankar och diskussion. Det handlar om att uppmuntra deltagarna och bidra till att, att klargöra idéer. Det handlar om att bjuda in och uppmuntra deltagare för att interagera och inte komma till processen som en passiv Eh, deltagare, för då är vi inte riktigt deltagare. Eller hur? Eh, och att sammanfatta alla viktiga punkter. Och sen när man väl är eh, på, på golvet eh, och faciliterar så handlar det också om att verkligen balansera eh, struktur och ordning. Eller ordning och kaos, förlåt. Ehm, och det här kan ju vara liksom superläskigt. Om man verkligen är en person som, som känner att ämen, jag måste ha struktur och stenkoll ja, då, då, då får man verkligen träna på att släppa på det. Och Då finns det jättebra verktyg för det också. Ehm, och, ehm, och verkligen så luta sig tillbaka på att en sån här process ska ju inte vara självklar, för då hade vi gjort den i en linjär process med såna uppgifter som vi fortfarande har. Som är dem. De, då behövs inte en handledare. En handledare behövs när det inte finns. Och Då behöver man balansera båda eh, både de här. Och Sen eh, gäller det att avsluta med en tydlighet och nästa steg. Eh, och det, de här sista minuterna de är lika viktiga som de första. Och det kan handla om att, att sammanfatta i ett par punkter. Det kan handla om att sammanfatta i vem gör vad? Vad är nästa steg? Tack för all er input här. Nu kommer vi ta det vidare och göra det här och det här. Och visa sig att nu stänger vi den här processen men vi har fått med allting som vi behöver när vi gör det. Och det här är grunderna i i en handledares beteende och struktur och kaos under en process. Vi använder oss och inspireras av den här boken jättemycket. Men det finns väldigt, väldigt många och det finns många olika typer av faciliteringsstilar och idéer. Nu tänkte jag att ni ska få ta en liten stund... Jag ska bara titta på klockan. Eh, ta eh, fem minuter till att fundera på hur faciliterar du Och Då får ni lite eh, hjälpfrågor. Så eh, egen reflektion kring vad är dina styrkor Största styrkor som, som facilitator. Vad behöver du mest utveckla? Och hur kan du öka kreativiteten, processdesignen och faciliteringen i ditt team? Okej, nu har ni bara precis, eh, säkert fått komma igång med den reflektionen. Fortsätt gärna eh, den. Eh, är otroligt viktigt, särskilt efter en intensiv både egen upplevelse och mata på med modeller och, och, eh, och verktyg. Eh, fundera, fundera. Ta gärna med i frågorna och fundera. Eh, det, det viktigaste... Eh, av allt när det kommer till att, att eh, både designa processer och eh, facilitera dem eh, tycker jag, det är att du blir mycket bättre av att träna jättemycket på det. Det är liksom det enda sättet. Man kan inte ta, ta till sig det här och sen gå ut och göra någonting helt perfekt eh, på alla svårighetsgrader. Utan Det gäller egentligen att bara ja, sätta igång och sen bara börja träna och ta varje tillfälle som du hinner och kan i att strukturera början, mitten och slutet av processen och eh, att verkligen gå in med ett handledar-mode. Vi har på Hyper Island en toolbox som är öppen för vem som helst att gå in och använda. Där ligger det runt hundra olika verktyg. De är allt ifrån teamutvecklingsverktyg till innovation och idéverktyg Eh, snabba energizers få upp eh, energin i ett rum, eller action planning. Eh, och, eh, de, de har tydliga, steg för steg, så här gör du. Eh, alltså hjälper de dig med att, att få förenkla processdesignen och eh, hjälper eh, dig med steg för steg hur du handleder det. Det där, där är verkligen ett jättebra. Jättebra olika verktyg och för väldigt många olika saker. Den enklaste saken att börja med, om man inte har gjort det någon gång tycker jag är att börja med den här. Den här är till ett möte. Den här kan ni ha till varenda möte som ni håller i. Den heter I do art och det är egentligen en mötesdesign. Så den rekommenderar jag att gå in och titta på den och egentligen bara sätta upp mötet efter de stegen som föreslås där. Tips för hur du lyckas med en workshop. 1. Förbered dig noga. Planera starten, mitten och slutet och se tydliga ramar för hur du hanterar kaoset däremellan. 2. För att släppa lös kreativiteten starta varje mening med ”ja” och istället för ”nej” ”men”. På så sätt bygger ni vidare på varandras idéer istället för att recensera dem. 3. Du sätter energin i rummet. Den energin du ger är den energin deltagarna kommer att ha. Tänk på vad du utstrålar. Då är det dags att rappa upp. Och du var ju tydlig med här att ett nästa steg är viktigt. Så Då tänker jag direkt att ett nästa steg för er kan ju vara att kika in på dik.se, /dik Sessions. där ni hittar mer information. Din presentation om metoderna här, har du lovat att dela. Så de lägger vi upp där. Där finns även de andra poddarna. Och information om nästa dig Sessions som är den 24 november tillsammans med Charlie Nordblom. Och Då kommer vi prata om kommunikativt ledarskap kopplat till engagemang och resultat. Det känns som att det är att vi har varit på väg här också. Vad är det för resultat vi vill få ut? Så anmäl er till den och häng på låset för att den kanske liksom den här och förra Sessions blir det överbokad och väntelista. 3 november. Då öppnar anmälan till nästa DIK-session. Eh, med det vill jag säga ett jättetack till er som har varit här, till DIK som har arrangerat hela den här härliga morgonen och till dig Charlotte tack. som har delat med dig av så mycket. Så tack till alla i, i rummet!